Hej allihopa och välkomna till Gör det själv instruktioner. Idag så har jag ett litet projekt som jag ska visa er och det ska bli en, jag kommer att använda det som en liten berlock som man kan hänga på ett halsband eller ett armband eller som en nyckelring eller någonting. Och det jag ska använda mig av är den här slimen kan man säga. Jag har inte gjort den här själv dock, utan det här är en färdig produkt och det är en glitter slime. Men jag tyckte att den var jättefin och jag hade lite olika små prylar som jag tänkte att det här kan jag göra ett litet projekt av. Ni kanske kommer ihåg de här. De har jag visat i en tidigare video, en haul med grejer som jag köpte från Amazon. Och då köpte jag då kom det en liten förpackning med de här. Det här är alltså en pytteliten glasflaska som är stjärnformad och den återsluts med en liten kork. Här har vi en tunn silvertråd och här har jag ett litet spänne så att man kan sätta ihop det som till exempel ett armband eller halsband. Här har vi de delarna och till min hjälp har jag även den här tången. Så vad jag kommer göra är alltså att fylla den här lilla miniglasflaskan med den här slimen. Och sen kommer jag att trä silvertråden runt omkring och fästa det här spännet så att man sen bara kan knipsa fast det var man vill. Så jag känner att själva utmaningen här är att få ner den här slimen i den här lilla pyttelilla burken. Så jag försöker helt enkelt att ta en liten klutt i taget och liksom bara trycka ner det här med mitt finger och se hur det funkar. Och det här är en sån slime, så även om jag liksom river loss mindre bitar så kommer det att smälta ihop till en enhet så småningom. För det är så som den här konsistensen är. Den är väldigt geléaktig. Så jag tog hjälp av en liten tandpetare för att få ner mina små slimeklumpar här i flaskan. För den är otroligt liten och mina fingrar är lite för stora och klumpiga. Och som ni ser då, jag ska bara riva den här slimen i två delar bara för att demonstrera att den liksom återtar formen av slime, även om man liksom river isär den så att säga. Så det som jag lyckas peta ner här kommer alltså att smälta ihop till en enhet så småningom. Så här ser det ut. Och jag känner att det här räcker, så vi lägger undan resten av slimen och jag kommer att återförsluta det här med korken. Och nu trycker jag ner den helt och hållet. Det ska ni givetvis inte göra om ni planerar att dra upp den här igen. Men jag vill stänga åt den helt, jag vill inte att någonting av innehållet ska komma ut och jag vill inte heller att slimen ska torka. Så jag trycker ner den helt och hållet. Och nu ska jag göra i ordning spännet till min lilla silvertråd. Och jag använder mig av den här tången för att öppna den här ringen. Och jag trär på det här spännet som kommer och sen så trycker jag ihop ringen igen med samma tång. Nu trär jag igenom silvertråden samtidigt som jag ska vira den runt den här korken eller öppningen på den här lilla flaskan. Och jag twistar bara runt ändarna så här. Det kommer att hålla sig så eftersom att det är en metalltråd. Och sen knipsar jag av överflödet med hjälp av tången. Så här ser det ut nu. Och med hjälp av det här spännet kan jag nu sätta fast det precis var jag vill.
Här till exempel på en dragkedja, men som sagt, det går också att sätta fast som en berlock på ett armband eller halsband, vilken redan existerande kedja som helst. Så det var det lilla projektet. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker och ge mig en tummen upp. Tack så mycket för den här gången och vi ses i nästa video. Hej då!